Mats Lillhannu, ska du berätta här om tre arbete och tre ytmaterialerna i dina högtalare? Ja, jag har då alltså använt björkfaner, helt vanlig björkfaner. Det är de största delen av alla de här stora ytorna som är faner med lite detaljer sen av massivt trä. Det här, de här hörnbitarna här så är massiv björk och sen finns det lite sådana ännu små detaljer av valnöt, den här randen här och sen tassarna så är i massiv valnöt. Finns det någon orsak till att det är just de här materialen som finns här? Alltså helt konkret så att jag tycker om att han tycker om att arbeta med faner. Och sen när det gäller valnötet så var det nu bara så att jag råkade ha en bit valnötsvirke liggande hemma. Så därför blev det. Det här, du sa att du har massivt trä då här i kanterna. Har det liksom någon praktisk akustisk orsak eller? Det har ingen akustisk orsak, utan det är närmast det att det var lätt att få till den här lilla fasningen här. Medan om man skulle ha gjort det med faner så skulle det ha blivit av de här skikterna synliga där. Så det var mer nog en estetisk grej än akustisk.